Och då är det då Staffan Klasjed ifrån Skiss som kommer hålla i dagens sista föreläsning. Och han kommer prata om sina erfarenheter kring att gå från X-jobb till internationellt företag. Och citat då, om hur det är att stå mitt inne i orkanen och bara försöka hålla balansen när den vibrar runt dig. Så välkommen upp, Staffan. Ja, tack. Hej. Himla kul att träffa en massa MT-are igen. Det var massor med år sedan sist. Jag är gammal MT-are. Jag heter Staffan Klasjed. Jag är också programmerare, entreprenör och vd för Skiss. Och jag har gått en väg som inte jättemånga har gjort ändå. Jag har gjort ett exjobb som jag har förvandlat, som vi har förvandlat till ett internationellt företag med anställda i USA, England, Sverige och Dubai faktiskt. Den resan har varit om alla, som det står här, kickar, äventyr, fallgropar, misstag och dyrköpt klokskap. Men först och främst, hur många av er är som någonsin har tänkt tanken att starta ett företag? Shit, vad sjukt. Det är nästan alla. Underbart. Vilken känsla är den dominerande då? Är det osäkerhet eller är det inspiration? Liksom? Let's see. Osäkerhet. Stycken. Och inspiration. Ja. För mig var det inspiration och drömmar. Och framförallt mer än något annat så var det en dröm om att skapa team spirit. Alltså jag ville vinna och erövra världen tillsammans med vänner i mitt bolag. Det var min stora dröm. Idag så är vi ett av 4-5 bolag på den internationella Dome-scenen, kan man säga. Förra året, vi har 16 anställda och egentligen kompetens för allt ifrån att designa CAD-ritningar för domer till att utveckla mjukvaran Uniview då, som är den ursprungliga kärnan i vårt erbjudande. Det är inte bara domer som ni ser på videon, det är även immersiva flatscreen-teatrar. Allting som är större än en vanlig biograf egentligen. Och jag har hittat mitt team faktiskt, måste jag säga. Jag har hittat en grupp rätt så tajt sammansvetsade vänner i bolaget som jag står och faller med nu för tiden. Och som står upp för mig och som jag står upp för. Men det har inte varit bara en dans på rosor att komma dit. Så att jag tänkte att jag skulle börja med att berätta lite om hur det började. Exjobbet och slutet av MT och sådär. För min resa den börjar här i Norrköping. Eller min resa börjar egentligen någon helt annanstans. Men den här berättelsen börjar i Norrköping 2001. Jag hade börjat plugga efter ett års uppehåll. Jag drev den gamla studentpubben, ligger bredvid trappan. Kommer tillbaka till studierna igen och in på scenen så kommer professor Anders Ynneman. Känner ni till honom? Alltså, man ska veta vad MT var innan Anders kom hit för att förstå hur mycket han har gjort för den här utbildningen. Det var alltså, jag var då, 1997 började jag var en försökstiger som vi kallade oss. Och det var på hela taget en ganska nervös utbildning. Vi hade lärare som pratade om saker som fel i megabyten, var det någon som sa. Och vad det betyder har jag ingen aning om. Det var så här, jämför datorns olika delar med en lök. Det var en ganska konstig nivå på många av kurserna helt enkelt. En rolig bara, en mattelärare, som en fantastiskt duktig mattelärare som vi hade. Duktig på matematik och sådär. Det var bara det att han kunde aldrig komma på att sätta på locket på overheadpennorna när han hade använt dem, eller whiteboardpennorna när han hade använt dem. Så han stoppade ner dem i fickan så här med korken av. Så hans kakifärgade shorts fick stora blåa fläckar som växte fram så här under loppet av en föreläsning. Han var jättegod och härlig
Men vi letade ju kanske lite mer efter en ledare, liksom. En förebild som kunde, förstår ni vad jag menar? Någon som kunde bara, vi är bra här på medieteknik. Och det fick vi också, för Anders Ynneman och hans radarparkamrat Mark Ollila kom in och höll sina installationsföreläsningar där precis innan vi första årskullen skulle börja fyran, som det var då. Och det var ju liksom helt sjukt, det var en helt ny värld. Det var obducerade tigrar och det var satelliter till Saturnus de hade gjort. Och de kände Paul Debevec som gjorde specialeffekterna till The Matrix och hade Digital Domain i Hollywood. Så det var liksom, vi gick ut från de här installationerna. Wow! Och jag tror 80% av oss valde visualiseringsinriktningen som det hette då. Så att, ja, det där var grymt. Jag gjorde också det. Jag blev sjukt ambitiös. Jag tog, man får räkna om det här till era, för de har gjort om högskolepoängen, de gör väl det lite med jämna mellanrum. Så i dagens mått så blir det 61 poäng. Det är mycket va, eller? För ett halvår, för en höst. Det är ganska mycket. Ja. Det tog jag då. Det var lite exio, lite omtentor och sånt där. Men 61 poäng, på, det var ändå ganska hårt, liksom, stenhårt. Och Anders fick väl upp ögonen till mig då, för mig, och han var ju smart och skickade sina adepter på exjobb ut till några av de här prestigefyllda institutionerna runt om i världen, eller i USA. Jonas Unger som pratade i morse var ju en annan av dem som fick göra ett spännande exjobb. Och han berättade väl lite om vart vi hade varit, tror jag. Jag åkte i alla fall till New York. Jag kom dit ett år och sex dagar efter att tornen hade rasat. Och alla hade historier om den där dagen. Det var ganska konstigt att möta New York-bor bara ett år senare. Men jag fick i alla fall exjobb på American Museum of Natural History. Ni ser nattbilden på den blåa domteatern där. Precis bredvid Central Park på västra sidan och vid 79:e gatan. Så det är en fantastiskt bra destination, en av New Yorks bästa, mest populära turistattraktioner. Och jag stod där liksom i chinos och skjorta och det var väl svarta skor och sådär och väntade på Dr. Emmart då, som skulle vara min handledare. Och så kommer en kille in liksom, så här bara med långt hår. Sådär ser han ut, det är han till höger på bilden. Långt hår och armband upp till armbågarna. Och så säger han så här bara, du måste vara Staffan. Har du sett mina nya skor? Amerikanska flaggan på sulan. Jag trampar på flaggan varenda steg jag tar. Och så garvar han så här. Han var inte republikan. Jag har nog aldrig jobbat så hårt som jag gjorde under exjobbet faktiskt. Jag bodde i New York och bara jobbade och sov liksom. Det var det som gällde i 5 månader. Och skrev en prototyp till det som idag är Uniview. Jag har liksom aldrig varit bra på att avgränsa mig, det är fortfarande kass på. Så att det går inte riktigt att skriva Uniview på 5 månader, men så det blev ganska rangligt och vingligt det här korthuset. Men det blev tillräckligt bra i alla fall för att vi skulle bli inbjudna till Paris, Carter då, och jag. Till någonting som heter SGI VIS Summit. Är det någon som kommer ihåg SGI? Ja, snyggt. SGI var alltså, vet ni vad det här är? Vilken film? Det är Jurassic Park. 1993 så gjorde Silicon Graphics specialeffekterna till Jurassic Park. Det är ju tidernas mest banbrytande datografikfilm alltså. Mark Ollila säger att Tron är coolare, men jag tror inte på det. Det här var Silicon Graphics som gjorde det och kungar liksom, för datografiknördar som mig. Dessutom så hade de väldigt gott med pengar och var bra på att ordna med fester och mässor och sammankomster. Det var som 1990-talets Google ungefär, väldigt hett liksom. Så Carter och jag kom till Paris i alla fall, vi var inbjudna av SGI för att hålla en keynote där. Med min prototyp av Uniview då. Och Carter, han var ju helt crazy. Alltså, Carter är helt fantastisk. Han är världens
Men det blir på liv och död för honom. Allting blir så här extremt viktigt. Ni såg de här blåa ringarna här. De symboliserar stjärnor som har planeter runt sig. Och det blev liksom, det blev ett gräl mitt i natten för att de var lite snedvinklade. De var inte riktigt bildbåda. Ett fel där. Och det var dödsviktigt. Så ja, vi hamnade i gräl ganska ofta den här sista veckan i och med att vi bara maxade för att få alla features på plats inför keynote-demot. Ja, det här var ju Paris, och i Paris på den tiden så fick man röka inomhus. Och det var bara för att kartan gillade inte tobaksrök, så om jag rökte vid datorn så kom inte han och hade några feature requests liksom. Sen slutade jag röka och började springa istället, ska jag också säga, men inte alls bra att röka. Men så var det i alla fall. Sen så ja, vi hade jobbat där i Paris som sagt ett par dagar, och Carter var i toppform som sagt. Men sen samma keynoten så kom en fantastiskt sorglig nyhet. Jag vet inte om ni minns det här. Det här är rymdfärjan Columbia som löstes upp helt enkelt på väg ner till Texas efter att den hade varit på den internationella. Och 7 astronauter dog. Och Carter, alla var ledsna naturligtvis. Carter som älskade rymden över allt annat, han var helt förkrossad. Men han gick upp på scen där för att göra sin keynote och bad någon i Paris att släcka lampan. Och så tände han ett ljus, ett ensamt ljus. Höll en tyst minut. Och sen gjorde vi ett Uniview-demo som jag kompilerade samtidigt som Carter höll den tysta minuten. Så att, men det blev magiskt. Alltså det blev skitbra faktiskt. Det blev så bra så att vd:n för Silicon Graphics kom fram efteråt med en äppel Calvados, en sån här äppelbrännvin, och gav till mig och sa: det här var bra, vi vill jobba mer, vi vill visa det här mer på fler demos. Och det där var början liksom, att vd:n för Silicon Graphics sa så till oss, var det var början på skissresa kan man säga. Jag kramade Carter hej då, åkte hem till Norrköping, gick in på Fräcka Fröken och hamnade av en slump bredvid Sandra Ahlstrand som samma dag hade kommit hem ifrån Sydafrika på sitt exjobb. Lite senare samma kväll så kysstes vi på Ottens dansgolv. Vet ni inte heller vad det är, Otten? Eller finns det kvar? Nej. Det låg nere vid tågstationen och var ja, det var. Ja, och nu har vi en 3-årig grabb tillsammans och sådär. Så det hände samma dag som jag kom hem, så det var roligt. Men jag skrev i alla fall exjobbsrapporten på 2 dagar om dalen. Så den blev väl inte så bra liksom. Det var mer fokus på programmeringen än på skrivandet där. Anders Ynneman som var min handledare var väl kanske inte lika imponerad av rapporten. Men jag fick bra betyg i alla fall för programmet då. Ja, så det var det. Så där stod vi liksom. Jag fick jobb på Linköpings universitet här som projektledare. På fritiden så åkte vi runt med Uniview och gjorde demos tillsammans med Silicon Graphics. Det här är resultatutvecklingen för Skiss. Om man kollar till omsättning då. Och kurvan började 2007 som ni ser här, men bolaget bildades 2004. Och det beror på att de första 3 åren så fanns det ingen omsättning i princip. Det fanns inga pengar i bolaget liksom. Men den tiden är ju ändå den mest intressanta för de av er som kanske möjligen då funderar på att starta ett bolag. Så om vi hoppar till 2004 så hade jag fått jobb på universitetet. Vi hade installerat Uniview på en liten... som jag tror faktiskt att VR-teatern finns kvar uppe på scen nu. Visst finns det en liten VR-teater i källaren där som är... ja, som inte är domen. Men så en sån hade vi installerat Uniview på, och nu så skulle vi på semestern den sommaren 2004 åka till Valencia. Det där är Valencia för övrigt.
Vi skulle åka dit för att göra demos på den stora Dome-mässan, IPS, som är en gång vartannat år. Och det var Silicon Graphics som låg bakom det. Jag var inbjuden, Anders var med, Carter var med. Och så vidare. Och tanken var ju att vi skulle åka dit för att starta bolaget helt enkelt. I Valencia träffade jag två. Vem tycker ni ser snällast ut av de här festen? Färg eller svartvitt? Ja, fan, jag visste det. Det är vår värsta konkurrent idag. Och den andra killen har gått i konkurs. Nej, men jag träffade två riktiga rävar. Han i färg här, han heter Martin Howe på CEOS. CEOS hade byggt projektorerna som vi använde när vi gjorde alla de här demosarna ihop med Silicon Graphics. Då. Så han hade byggt, deras bolag hade byggt projektorerna. Och han var bra på att få mig att känna mig speciell, så att säga. Han fick mig verkligen att känna mig duktig. Och att vi skulle starta bolag så sa han så här, bra, vi vill verkligen representera er och sälja er produkt i våra lösningar. Liksom. Så han, så här, han fångade upp oss väldigt, väldigt bra. Och det var bra för oss. Vi tänkte att vi skulle knyta lite sådana partnerskap. Så det var Martin Howe där och sen så den andra killen, den svartvita. Det är Steve Savage. Han är vd för amerikanska Skyscan. Det är fortfarande marknadsledaren kan man säga i domvärlden. Och han var ju väldigt cool. Så det var svårt att få ett möte med honom. Men vi träffade honom sista kvällen den här mässan. Runt midnatt när alla hade packat ihop allting. Då hade vi jobbat superhårt. Så vi var ganska trötta alla. Men det var enda möjligheten att få till ett möte med honom. Han var cool och reste mycket. Det var någon på det här mötet. Det var en person till som var med som frågade Steve så här. What continent are you gonna be on next week? Och det tyckte jag var sjukt häftigt. Tänk att inte veta det. Liksom, eller att man kan bara fråga så. Och han har fortfarande så här 40 resveckor om året. Men han sa så här att ni är grymma. Liksom, det är klart vi ska representera Uniview. Men vi måste börja fundera på vad vi ska visa om 2 år. Nästa gång den här Dome-mässan är. Och som jag sa då, de blev aldrig någon partner. De blev vår ärkerival istället. Men det visste vi inte nu. Nu trodde vi att vi skulle jobba med både CEOS och Skyscan. Och det vi inte förstod var att det pågick ett stort spel här. Liksom CEOS var utmanaren i den här industrin. De fångade upp oss som en disruptive technology. Alltså, vi hade ju någonting som ingen annan hade. Så att vi blev ett vapen för att CEOS för att ta sig in i branschen. Skyscan å andra sidan var ju redan marknadsledaren, men de behövde försvara sin position, så de behövde också åtminstone kunna prata om oss och den nya teknologin som vi introducerade med Uniview. Det här med att kunna flyga runt i universum, det var ingen som hade gjort förut. Så att kunderna drogs till både Skyscan och CEOS. Och ett tredje bolag i branschen, Carl Zeiss, kom på besök också. Carl Zeiss är ett jättestort, känner ni till Carl Zeiss? De gör linser till mobiltelefoner, de gör kikarsikten och lite sådana saker. Och det här är jag faktiskt sjukt stolt över. När de kom på besök till Norrköping för att träffa oss för att avgöra om de skulle börja sälja våra produkter, så hade vi flyttat in på den här Lead-inkubatorn. Och kände väl att det dög inte riktigt att sitta i ett litet kontorslandskap. Vi var 3 pers då. Liksom. Ett kontorslandskap med 3 bänkar. Det skulle inte riktigt imponera på de här tyskarna. Östtyskarna. Så att vi lånade ihop hela övervåningen. Som ligger precis bredvid. Det var en kompis, Mikkel, han drev en sajt som heter student.se. Jag vet inte om den finns kvar fortfarande. Men de startade den sajten i alla fall. Och hade hyrt typ halva Ericssons övervåning där som sina kontor, och han gick med på att låna ut kontoret till oss. Och så gick de med på att ta sina anställda och vara statister också. Så de fejkade alltså att vara skissanställda här under en kväll. Så vi såg ut att vara ett jättebra bolag. Och sen så gick vi upp på universitetet, träffade alla möjliga. Mark Ollila här var superbra. Daniel Rudny som var vår styrelseordförande, han pratade massor om Sverige som industrination och så här, och lyfte diskussionen till att bli någon på någon sorts nivå som skulle passa för de här tyskarna. Och det gick bra, så att vi började jobba med både Zeiss och CEOS.
Däremot inte Skyscan då. För att vad som hände var att när vi kom till Melbourne, det här är Melbourne, så hade vi fortfarande inte tagit oss över bron för att börja jobba med dem. Vi tänkte hela tiden att det var på gång och det skulle bli den sista skjutsen för att vi skulle få fart på bolaget på riktigt. Men när vi var här på den här mässan 2 år senare alltså, så ställer sig Savage upp och så säger han så här att ja, ni... Och han är ju som sagt, han är ju en legend i branschen, så när han pratar så lyssnar ju folk. Så han sa att imorgon, till alla 600 personer, imorgon, då ska ni komma till domen, för då kommer hända grejer där. Jag vet att det är mycket som pågår, sa han, men imorgon, klockan ditten och datten, då är det domen som är rätt plats att vara på. Och jag visste ju redan vad som var på gång, eller jag anade ju redan vad som var på gång, men vi gick ju dit till domen ändå naturligtvis, och... Mycket riktigt så klev Steve Savage återigen dagen efter alltså ut på scenen och sa ja, nu ska ni få se den nya mjukvaran, den nya revolutionerande mjukvaran. Men inte Unity då, utan Digital Sky som hans konkurrerande mjukvara hette. Det var en total kopia, alltså. Den var en identisk kopia verkligen av vad Unity var då. Och då hade vi haft deras utvecklare över hos oss för att liksom, de hade en fransk kille, Claude, som jag fortfarande har lite problem med. De var ju över hos oss flera gånger och han tog liksom massa kort på hur vi såg ut och fotade till och med källkod liksom, vad det nu skulle vara bra för. Man kändes ju lite naiv när man ser att de har bara snott allting liksom, och byggt sin egen grej, så kändes det lite naivt. Men så var det i alla fall. Så att Skyscan blev våran rival. Förbannad. Han stod verkligen upp för oss, får man säga. Han var ju en, om Steve var cool i branschen så var ju Carter en rockstjärna liksom. Han stod upp och sågade Steve något fullständigt. Jag minns en gång i Japan, inför 200 pers i Japan, där Steve stod och höll ett föredrag, så han ställde sig upp liksom, mitt under föredraget och började attackera så här. Vad är det för forskare som har jobbat med din data? Vad är det för, ja ni vet det. Och sköt ner honom totalt. Och det var ju lite tillfredsställande såklart, men det ändrar ju inte på det faktum att marknadsledaren hade valt att utveckla en egen konkurrent till Unity. Men vi hade ändå hittat ett partnerskap med två bolag som sålde Unity. Man kan säga att det som hade hänt var att vi hade börjat hitta en affärsmodell. För att om man nu ska starta bolag så är det egentligen ganska, alltså det man ska tänka på när man, så här ska en affärsmodell se ut. Den ska ha 3 komponenter i sig. Och det är inte bara jag som hittar på det här, utan det är någon sorts vedertagen sanning. För det första så måste man ha en ekonomisk motor. Man måste ha klart för sig hur man tjänar pengar. Och i vårt fall så var det genom att låta de här bolagen sälja Unity i sina lösningar. För det andra så ska man helst ägna sig åt någonting som man är bäst i världen på. Och det är inte så lätt nu för tiden. Och för oss var det visualisering av astronomi i domer. Och det är väl fortfarande bland de bästa eller bäst i världen på. Så att det håller ju. Och för det tredje så är det viktigt att göra någonting som man älskar. För oss var det där cool datografik. Det var det vi älskade. De 3 ingredienserna möts. Där har man någon. Där finns det en affärsmodell. Liksom. Och det som ligger utanför den mötespunkten, det ska man helst låta bli. Om det går. Mm. Ja, just det. Precis. Ja, det här var en rolig anekdot faktiskt. För vi blev kontaktade av Google också. Strax efter Melbourne så... hörde Google av sig helt enkelt. De känner ni till Google Earth och Google Sky. De hade vid den här tidpunkten börjat fundera på, kunde man inte sy ihop det här med Earth och Sky och göra det till en produkt istället. Och så hade de hört av sig till Hayden Planetariet i New York, som där de hade sett det ju nu. Och sa att vi skulle gärna vilja träffa ingenjörerna bakom det här teamet då, för att se. Så vi blev inbjudna till Googleplex i Silicon Valley. Och
Och det var ju döhäftigt alltså. Det är så här, man kommer in där, signar en massa sekretessavtal och grejer, det första man gör för att ens få gå in genom dörren. Och sen så är det stora skärmar där det bara så här, feedar ut sökord som folk, de har filtrerat bort allt obscent, men så här, feedar ut alla sökord som folk söker på. På någon vägg så var det så här en superversion av Google Earth som var, såg ut som liksom snyggare än snyggaste spelet. Som de aldrig skulle kunna släppa för det var alldeles för mycket GPU. Ja, ni vet. Men det var superhäftigt att vara där. Och ja, det blev trevligt. Vi träffade Google Earth och Sky-teamet ett par gånger. Och pratade med deras ingenjörer liksom, och det är klart att någonstans så hade man ju bara drömmar där liksom, att det var... Sådär. Men det var liksom inte riktigt det som var vår driv, och det är fortfarande inte det som är vår drivkraft riktigt heller. Så att, ja, det blev ingen affär. Vi fick sjukt mycket gratis juice på Googleplex, för det har de. Men det blev ingen affär. Men ja, vi kände ju ändå att det fanns potential. Liksom, ett bolag som Google var intresserade, då gör vi någonting rätt ändå. Men vi behövde ändå någon sorts förändring för att känna den här passionen. Liksom. Jag kommer tillbaka till det. Jag kände inte riktigt passion i det här läget. Jag bara tröttnade lite. Och det berodde på att jag kände mig lite ensam helt enkelt. Men jag berättade inte det, men vi var ju tre stycken som grundade Skiss. Så min kollega, en kille försvann ganska tidigt. Så det var jag och Per, min kollega, som gjorde allt det här som jag berättade om. Var Per och min gemensamma resa. Men han blev sjuk vid tillfälle. Han blev frisk igen. Men han hade blivit nästan lite utbränd. Så när han kom tillbaka så var han en mycket försiktigare person. Han ville inte bränna ut sig igen naturligtvis. Och det var fullt förståeligt. Men för mig så blev det lite knepigt. För jag hade haft Per som energikälla. Liksom, och det, alltså nu har jag fortfarande, nu har jag det igen om man säger så. Men det var en... Jag hade blivit, när jag blev av med mitt bollplank och min energikälla. Och styrelsen upplevde jag som rätt så riskovilliga. Det kändes nästan som att övriga delägare kände att det viktigaste var att Skiss skulle överleva. Inte att vi skulle ta oss någonstans och göra någonting som vi faktiskt ville, utan bara överleva. Och där och då så började jag förstå att vi hade faktiskt olika agendor i det här bolaget. Det var ju ett antal ägare som ville olika saker. Och det är helt okej att vilja olika saker. Vi ville lite olika saker. Det blir svårt när de inte matchar med varandra, så blir det knepigt. Liksom. Det här, vet ni vem det är? Ja, det var en raljerande fråga. Jag ska bara, innan jag går vidare på det här, hur de här styrelsesituationerna, hur jag hanterade dem. Det här är Gustav Fridolin, språkrör för Miljöpartiet. Och han är ju bra på så sätt att han sa i somras på sitt Almedalental, så sa han så här: man ska inte alltid övertyga med logik. Det har blivit som en dygd att bara prata logik och inte prata ideologi. Men en hel del saker är inte bara logik. Att människan kan möta klimathotet. Jag har visst forskningsstöd för den övertygelsen, men min övertygelse växer inte ur vetenskapen. För att, är ni med på essensen i det? Liksom? Självklart så är det ju någonstans vetenskap i botten på allting, men jag tolkar Gustav så här som att det kan vara svårt att få fram exakt allt som man har. Alla intryck som ligger till grund för en åsikt eller en känsla kan vara svårt att få fram. Det kan vara svårt att argumentera för det, för att man kan veta att man har rätt intuitivt, men inte få fram de argument som gör att man klarar av att övertyga någon annan. Ursäkta. Och det har jag lidit av. Lite. Jag lider inte särskilt mycket. Jag är ganska glad generellt, men lite är lidit. Och alltså intuition. Intuition har man ju lyxen att använda sig av när man har politiskt kapital. Alltså när man pratar med någon och grundåsikten hos mottagaren är att man har rätt.
Att man måste säga något konstigt för att det ska bli fel. Då har man politiskt kapital och då kan man använda sig av intuitiv argumentation. Men om grundinställningen hos mottagaren är att man har fel, då har man inte politiskt kapital. Och då kan man inte använda sig av intuition. Då måste man övertyga med fakta. Och jag hade inget politiskt kapital kvar i våran styrelse vid det här laget. Jag hade tagit massor med små konflikter, väldigt onödiga saker. Jag var ganska konfliktsökande faktiskt, på ett väldigt onödigt sätt. Så våran styrelse hade liksom inte så mycket förtroende för mig. Bland annat så hände det här. Det här är Gamla stan i Stockholm. Det som hände runt 2007 var att Per då, när han hade blivit sjuk i Stockholm, han hade träffat en tjej som ville bo i Stockholm, och Per sa att hälsan och kärleken är viktigare, så jag drar. Och det skulle vara kul om Skiss ville följa med, för alla de andra, vi hade 4-5 anställda till då, de ville flytta till Stockholm allihopa. Och jag kände så här att jag skulle inte få igenom det beslutet i Skiss styrelse, tänkte jag. Jag hade inget politiskt kapital. Jag trodde att det var viktigare för bolaget att följa med Per till Stockholm än att stanna kvar i Norrköping. Men jag hade inget politiskt kapital, så jag kunde inte föra den argumentationen. För då skulle jag förlora. Så jag tecknade hyresavtal för Skiss i Stockholm och så flyttade vi. Och sen på nästa styrelsemöte så meddelade jag att så här har vi gjort nu. Och det är jag verkligen inte stolt över. Alltså, så ska man ju inte göra om man är vd. Då får man ju sparken. Ofta. Och jag hade inte gjort likadant idag. Men jag måste ändå säga att jag tror ändå att det här med att våga att faktiskt ta beslut och lita på sin intuition är nog rätt centralt, alltså, för att lyckas som entreprenör. Just det, jag ska gå. Precis. Ja. Kan någon se vad som är fel med den här gamla affärsmodellen som Skiss hade? Det finns säkert massor saker, så ni får. Ja, jag säger det jag tänkte på, så slipper vi prata allt för mycket om det. Och det jag tänker på är att i den här affärsmodellen så hade vi ingen kontroll över vår egen framgång. Det var ju två helt andra bolag som sålde. Och det spelade liksom inte så himla stor roll vad vi gjorde på produkten. Det var lite slump så här. Nu har SAIS vunnit en affär, nu har CEOS vunnit en affär. Och då får vi pengar. Det fanns ingen direkt koppling mellan aktiviteter på kort sikt. Sen såklart, på lång sikt gällde det att fortsätta göra Univu till den bästa produkten. Men vi hade ingen kontroll över vårt eget öde. Och då blir man uppäten till slut. Vi bör känna att CEOS, Martin Howe, han är i färg förut. De åkte mer och mer om priser, de var sena med betalningar, de ställde högre och högre krav. Betalade inte i tid. Vi höll på att bli uppätna, som sagt. Och då kände jag att då behövde vi ta kontroll över vårt eget öde. Det här är de länder där vi idag har en agentur eller någon sorts direkt representation där vi själva kontrollerar vårt eget öde. Och då, runt 2009, då hade vi ingenting och behövde ta kontroll över vårt eget öde. Ett sätt var att sätta upp en egen säljorganisation då, såklart. Jag hade pratat ganska mycket med styrelsen om det här tidigare och de var ju väldigt positiva till grundtanken. Jag däremot var övertygad om att rätt sak att göra var att sätta upp ett kontor i USA. Vi hade två killar som ville flytta till USA och jobba för skissräkning. Styrelsen sa blankt nej, det blir alltid dyrare att sätta upp ett USA-kontor än vad du tror, sa han. Så jag körde på min filosofi en gång till och satte upp ett USA-kontor. Och ja, ibland har man rätt och ibland har man fel. USA-kontoret hade jag fel, det blev inte så bra. Det blev dyrare än vad jag trodde. Det berodde inte på de två som åkte dit, ska jag säga. De är skitduktiga, men det berodde på att vi var inte mogna att hantera en säljprocess. Koordinera det med ett bolag som ligger 9 tidszoner bort. För det var i San Francisco. Så det var så. Men det blev inte så bra den gången. Men
Ja, jag kände nog att vi behövde liksom ta kontroll över vårt eget. Eller nej, så ska jag inte säga. Jag ska säga så här att alla de här konflikterna gjorde liksom att jag kände någonstans att vi driver inte det här bolaget vi vill göra. Så vi beslutade oss faktiskt för att köpa ut övriga delägare. Det var jag, två killar till som gick ihop och pratade med en finansiär och bestämde oss för att köpa loss resten av aktierna från resten av ägargruppen. Det gjorde vi och då fick vi också en styrelse som var mycket mer streamlinad där vi kunde jobba mycket mer med vår intuition och där vi faktiskt trodde på varandra. Och det var bra. Vi etablerade en kultur som byggde på Pia Sundhages filosofi om ledarskap. Hon är ju förbundskapten för svenska damlandslaget och har ju förut varit förbundskapten även för amerikanska damlandslaget i fotboll. De här 30 sekunderna är ju sjukt starka. Så lyssna bara på vad hon säger om ledarskap. Om du skulle beskriva ditt ledarskap, hur ser det ut? Jag tror att vi är varandras miljö och att vi gör varandra bra. Och det innebär att du skapar relationer som ledare, du får med dig gänget. De hajar budskapet och så följer de. Och sen så spelar vi på bästa fot. Vi gör varandra bra, vi letar när det fungerar. Vi tar på oss positiva glasögon. Glaset är halvfullt. Så. Om spelarens förmåga. Glaset är halvfullt. Bara sådär. Aj, suveränt. Ja, jag tycker det där är skitbra. Alltså. Vi försökte ta till oss det. Vi pratade om att hjälpa varandra att lyckas. Det var så. Det var den kulturen vi började bygga. Och det betyder massa saker. Men det kan betyda liksom att jag vet att min kollega Johan, han blir störd om han inte hittar tejpen där den ska ligga. Ja, då får jag vara noga med att lägga tillbaka tejpen på rätt plats. Liksom. Johan vet att jag har svårt för att be om hjälp när det kommer till strategi, för jag har hybris på det området. Så han ger mig hjälp fast jag inte har frågat efter det. Vilket är jättebra eftersom han är bättre än mig på strategi. Och Daniel här vet att alla människor behöver ett positivt tillrop varje dag. Så han ser till att ge alla människor ett positivt tillrop varje dag. Det handlar liksom om att spela på bästa fot. Det är bara det här egentligen. Och samtidigt som vi gjorde det här så blev jag pappa. 2010 föddes Elliot. Och det ultimata testet för Skiss egentligen, om vi hade lyckats efter utköpet och sätta den här ledarskapskulturen, det var ju egentligen om bolaget skulle se likadant ut efter att jag hade varit borta på pappaledighet. För mig är det viktigt, var det viktigt att ta pappaledigt precis lika mycket som Elliots mamma. Ja, det är först när man är borta liksom som man kan se om den kultur man har försökt att bygga faktiskt har satt sig. Och det gjorde det. Det gick sjukt mycket bättre än så. Jag ska bara hoppa tillbaka till den här. Den här sliden för att se exakt vad det var som hände var att det var en dipp strax innan där när jag var kvar på bolaget. Då gick det ner lite i början av 2011. Tappade ekonomin. Sen försvann jag. Och där Johan och Daniel då lyckades, och hela teamet för den delen, lyckades göra, fast att jag var borta, det var att sätta en helt ny affärsmodell på banan. Få en helt ny sorts tillväxt. Ja, och lägga grunden för det skiss som är idag. Då. Så det har ju inte jag byggt i första hand, utan det har ju bara att göra med att jag har låtit andra ta plats och ta beslut. Jag tror att jag stannar där faktiskt. Jag har pratat i 37-38 minuter nu. Så att jag tror jag har fångat det mesta av det jag ville säga. Jag kan väl avsluta med att visa vår webbadress. Och öppna upp för frågor om det är några sådana. Yes, vi har fått in i alla fall en och en halv fråga kan vi säga. Okay. Den ena är mindre seriös än den andra. Ja. Men vi ska ställa den i alla fall. Ja. En fråga var just angående om
Just när ni blev, om man säger, lite bedragna där av era värsta konkurrenter. Savage, ja. Ja, precis. Liksom, hade ni idag, hade ni velat hålla mer saker hemligt? Eller generellt sett, liksom, är det en väg att gå att man håller saker hemligt? Eller är det inte hållbart i längden? Nej, ja, det är en jättebra fråga, för det är ju verkligen generellt tillämpbart. Tyvärr så tror jag inte att det är särskilt hållbart att hålla saker hemliga. Jag tror inte heller på patent av många olika anledningar. Ideologiskt så är mjukvarupatent helt vansinnigt. Även praktiskt så är det nästan omöjligt att försvara patent. Så att det här att investerare gillar att man har en massa patent som skydd, det är en grej, men i verkligheten så har det ganska liten praktisk betydelse. Jag tror att det enda sättet egentligen att skydda sig från konkurrenter är att springa fortare. Tyvärr så finns det nog ingen softare lösning än så, liksom. Yes. Och som sagt, det finns säkert en hel drös med liksom unga blivande entreprenörer. Det tror jag är en ganska stor sak på MT just att, ja. Och det är en stor grej generellt sett för just IT-människor idag med startups och så vidare. Det är ju en trend, om man säger så. Har du något tips som kanske inte är så uppenbart liksom, hur man ska handskas med när man startar ett företag eller när man funderar kring att starta ett företag? Om det finns någon sån liner liksom som du bara kan... Ta inte in riskkapital. Nej, ja. Nej, men jag tror att man måste nog utveckla en filosofi och tro på den. Det tror jag är det viktiga. Alltså jag trodde på min filosofi, min intuition och det här. Och även fast jag inte hade politiskt kapital och få gehör för det alla gånger så körde jag ändå liksom. Och det, ja, det gick ju, det både gick ju bra och dåligt, men jag tror ändå man måste våga tro på det man gör liksom, och sätta en filosofi och sen köra på den, för annars blir det mellanmjölk liksom, och det tror jag inte på. Och sen så det andra är att försöka hålla nere kostnader väldigt mycket, väldigt tidigt, därav det här med att inte ta in investerare. Alltså man kan ju faktiskt fortsätta leva på studiemedelsnivå lönemässigt även efter examen ett par år och käka skorpor och vatten liksom. Det gjorde vi levde på 13 000 brutto under de första åren. Det funkar alldeles utmärkt. Så att ja, låga kostnader. Den sista frågan som jag har, det är hur motiverar du ditt val av att dricka? Ja, alltså jag vet, men jag är faktiskt lite besviken för päron var slut. Så att det blev jordgubbar. Ja, nästa år så fixar vi det. Ja. Så vi har lite tid över så, och det är liksom där i slutet på dagen. Är det någon annan som har någon annan fråga som de vill ställa sådär lite på en höft? Som de inte har twittrat. För de inte har gjort som sagt. Ja, Marcus? Ja, precis. I och med att vi har växt organiskt hela tiden baserat på intäkter från kunder och inte pengar från riskkapital så har det nästan på något sätt gett sig självt när vi har sett att nu finns det utrymme för att rekrytera. Och då har det mer varit en prioritetsfråga. Är det en utvecklare till eller behöver vi en säljare? Eller behöver vi en, så att generellt sett så har vi nog tänkt att vi ska försöka fortsätta hålla mycket fokus på teknik. Och jag menar, fram till för bara ett par år sedan sålde vi inte överhuvudtaget. Så organisk tillväxt och rekrytera när vi ser att vi har råd att rekrytera. När vi ser att det finns kanske ett års buffer för den här personen redan i kassan. Då är det läge att rekrytera. Och sen som sagt fokus på att prioritera vart rekryterar man då? Utvecklar eller? Ja. Yes, vi ska runda av lite. Mm. Och som tack för ditt deltagande här. Så ska du få fina blommor och en gåva. Gåvan är i form av det är ett vaccinpaket som vi har donerat till ditt namn. Jättefint. Vad glad jag blir. 30 bra doser procent. Mässling och poliovaccin. Strålande. Yes. Och du kommer finnas tillgänglig några minuter där utanför. Ja. Det är någon annan som vill diskutera något intressant. Vi kommer ta lite, vi ska dra de här frågorna från den här tävlingen också nu innan ni går iväg. Så alla ska få se dem. Så att ni kan samla poäng och vinna grejer. Så ja, tack så jättemycket. Ja, bra. Tack själva.